Ja, det är så man ska se på det hela. Man ja, ska precis. Skaffa sig själv självförtroende. Ja, är det en ny match idag? Så är det ju. Och det är åt. Om vi pratar i Sverige och om vi tittar på slutspelet från reservplats, tagit 10 respektive 16 poäng. Han har varit verkligen het alltså. Det är... Sämre gått för Simon som inte fick någon poäng med sig förra veckan. Och som han var inne på, haft strul med motorer. Haft skador också den här säsongen som har stört. Ja, det har varit väldigt mycket smällar som han har gått på där. Men det är klart, han har åkt många tävlingar också. Så då är det lätt att man går på smällar där. Han missade ju den första kvartfinalen efter hjärnskakningen. Men nu är han tillbaka på hemmaplan. Och nu ska det bli intressant att se vad han kan göra på bana 2. Han har åkt innanför sig. Och så kommer Leon Madsen tillsammans med Simon. Madsen som körde strålande här mot Vetlanda. Och så har vi Christian Agö som kör i det här hitet. Agö som också körde i kvartsfinal borta mot Dackarna där han tog en poäng. En kille som går på Hultsfred Spidva gymnasium. Ja, de har verkligen satt alla korten på Day One och det är verkligen viktigt för dem att de får igång Day One när de kommer igång. Som Mats sa tidigare, en sån kille som behöver ha en bra start på en tävling för att det ska gå bra för honom. 4-2 slutar det första hitet. Här kommer nu det andra. Ja då, Simon får en riktigt bra start före Watt. Och Leon Madsen kommer på utsidan. Han kommer på utsidan. Men Watt svarar. Oj, sida vid sida. Och det är trångt. Och det är kamp om andra platsen. Vi ser om Simon kan se Leon på utsidan. Titta Madsen! Så fort han åker. Oj, oj, oj. Var hittar han det fästet någonstans? Han gick runt och det stod... Du som stod stilla i svängen. Agö har fått stopp. Och det är 5-1 läge för indianerna. Ja, en riktigt drömstart för indianerna här faktiskt. Se, Simon försöker flyta ut och följa där Leo Madsen åkte tidigare här. Och det verkar vara ett fint driv där ute. Och förra snacket som vi har varit inne på har ju handlat om att man måste... Plocka poäng från Watt. Och här ser det ju riktigt bra ut. Nu kommer Watt på utsidan. Det är sista varvet. Men Gustafsson, han har några meter till Watt. Ja, han försöker täppa till där nu då. Här kommer matchens första för Mätta. Madsen och Simon Gustafsson. Precis en sån start som indianerna ville ha. Och det här borde ju gått för indianerna framställen här. Det är väl allt jag pratat om. De här reservhita är så viktiga i slutändan här. Och de går ut och visar riktigt vad skåpet ska stå här. Och ja, får vi se hur Day One fortsätter den här kvällen. Simon Gustafsson riktigt het från start. Ja, han är med där. Och sen att det här drivet som Leo Madsen fick på utsidan runt andra svängen där. Det var ju som han stod stilla nästan Simon här kom rösta. Ja, vilken start för reserverna hos indianerna. Leon Madsen och Simon Gustafsson och den där nya motorn verkar funka bra för unge herr Gustafsson. Ja, absolut. Vilken superstart han fick på där. Jättebra kört och i och med att man får den bra starten på bana 2 kan gå in och täcka för den killen som är innanför så har ju Leon fritt spår utanför och runda allihopa så att mycket bra kört. 9-3 efter 2 körda hit, men nu ska vi ta ett kort andrum bara. Vi ska ta och lyssna till Peter Karlsson och hans härliga Så funkar det skola idag med domarna och domartornet i fokus.